Tjena, Fredrik på Deluxe här och idag har jag en gäst med mig. Jag har nämligen Joel från Sabian. Mycket trevligt. Vi ska snacka om en liten nyhet som Sabian ska släppa. Vad är det här för någonting? Så idag så släpps den nya serien Stratus. Vad är det som är så speciellt med den här? Alltså det som skiljer den här lite ifrån, om man snackar historiskt, så har ju entry level symboler varit väldigt tjocka och klonkiga, medan här har man jobbat med en mycket tunnare struktur i symbol. Är det någonting i tillverkningsprocessen som skiljer sig från de lite billigare symbolserierna? Ja, alltså först en pressad, sen som man ser så har man använt en handring likt vad som används i HX, vilket ger en lite rikare karaktär än annars. Och den kommer att ligga lite entry level, lite över och sådär. Snäppet över XSR, AA. Vilka storlekar kommer att finnas på den här? Den finns crasharna i 16, 18 och 20. Sen så har du en effektcrash. Det ser ut så här. Just det, lite som ozone. Ja, man har slått ihop. Det finns ju en aerosplash. Man har de här små hålen och sen så har du ozone-hålen också. Så blir det en zero. Så den finns 18 tillsammans med en 18-tums China som är lite mer wide lip-aktig om man jämför med till exempel Holy China som är lite mer extrem. Och sen så har du en 20 och en 22-tums ride på det. Och de här släpps alltså idag worldwide? Idag worldwide, yes. Så nu finns de tillgängliga bland annat här på Deluxe. Så idag, fredag den 10 november, så släpper Sabian Stratus. Och vi kommer ha ganska några stycken här inne på Deluxe, så det är bara att kika in i butiken och testa. Välkomna. Tack så mycket.